då, välkommen till våran film om paddelpasset. Det är en film som Friluftsvärmet och Kanotförbundet har gjort tillsammans. Vi vill inspirera paddlingen, där tekniken och upplevelsen hänger ihop. Och hur ser du på det, Jonas? Ja, jag tänker att paddelpasset fyller en bra funktion för att inspirera till att lära sig mer och utveckla sin paddling. Ja, och alltså det här, det är liksom inget körkort för paddling, utan det här är ju för att du ska känna dig trygg i din paddling. Och sen kan man ju ta det här lite överallt, Jonas. Vad är det man kan ta det? Man kan skaffa sitt paddelpass och utbilda sig för att lära sig mer av sin paddling i Kanotförbundet, hos föreningar och på kanotcentraler och hos andra organisationer som Friluftsfrämjandet. Och på en del utbildningar också, friluftsutbildningar, så finns det med. Och de som paddlar då, som ni kommer att se i filmen, det är ju paddlare på grön nivå. Det finns en hel del att utveckla, och häng med på den resan så kan vi utvecklas tillsammans.